Hallo, løs ut pi, så det betyder pi på ena sida. Det spelar ingen roll om det är vänster led eller höger led. Så länge pi på ena sida och resten på andra sidan. Okej, okay? Pi måste vara ensam. Just nu det finns i A, det är någon som ställer till problem. Någonting, inte någon. Så i A där, jag fortsätter här. Den här vill jag inte ha. Så negativ x, motsatsen är positiv x. Så här är positiv x också där. Så har jag pi kvar där. Det här är 0 nu. Så jag har pi kvar där. Är lika med 10 plus x. Era böcker kanske har skrivit så här. X plus 10. Det är också okej. Okay. Eller så här. P är lika med x plus 10. De allihopa är lika. Nu P vill jag inte ha. P vill jag att det ska vara ensam. Men jag vill inte ha positiv 2. Så motsatsen är negativ 2. På andra sidan med negativ 2. Så den här är 0. Så har jag P. Det är x minus 2. Kanske lägger så här så att ni ser att det är A och B som jag läser. Läste, menade jag.